Hej och välkommen tillbaka till min kanal. Camilla heter jag och jag har en skönhetskanal. Lite smink och hudvård och hårvård och lite allt möjligt. Skönhetsrelaterat i alla fall. Så glöm inte att prenumerera innan du går till dagens video. Jag har en jättestor kartong, eller vad man, inte kartong men ja, en låda framför mig. Med hudvård, hårvård, kroppsvård som jag har inhandlat under cirka 3 månader. Sen jag löpt sist och inte visa här. Jag kan ju börja med ansiktsmasker och vissa saker har jag fått i som de här ansiktsmaskerna från Makeup Mecca är ju från sån här surprise bag. Så de har jag fått i dem då, så det är 3 olika. Sen har jag varit på Normal och köpt 2 masker från Pure & Care och då är det Hyaluronic Acid och Niacinamid. Den här har vi, eller jag, vad heter det, ampuller från Babor. Också fått i Glossybox, om det är månadsbox eller kalender. Jag har fått se för att jobba. Jag har 4 handkräm, då är det från Sense, Aveeno och Garnier. Fått och köpt. Jag måste komma ihåg vad jag visar också. Det kan ju vara bra. Ställer dem där. Men det är i alla fall 3 olika läppprodukter. Då är det Fudge Lip Balm och sen Hydra Skin Lip Balm och sen Fudge Lip Balm Stick. De 3 har jag på G. Och sen kan vi ta då, här har jag en liten kräm från Polar. Också Glossy Box. En olja. Det är en ansiktsolja. Också liten prov. Och sen en liten, vad heter det, schampo från Wild Science. Så en liten prov. Det tycker jag är tråkigt. Jag fick den i Glossy Box. Att man bara får schampot. Jag vill ju alltså prova båda 2. Både schampo och balsam. Sen har jag en liten grej från Vichy. Det är väl typ serum. Booster. Vad heter det? Återfuktande booster. Och sen har jag en liten läppskrubb. Från Essence. Ni får ursäkta att det svajar, för det är lite här kamerastativet som inte vill stå helt rakt. Någonting är det i alla fall. Men vi får ursäkta det. Och sen, jag beställde ju från Timu någon gång. Ja, det här kamerastativet. Tror jag var kanske därför det svajar. Det är lite skit. Ja. Då la jag ner en liten ton här. Gjorde jag. Det är i alla fall en ögonkräm, ett serum och en ansiktskräm från Japan Sakura. Tänkte det var kul att prova. Och jag har ju sett massa smink och sånt där därifrån också. Så. Och massa dupes och grejer. Så det är jag lite sugen på. Men jag har bestämt att jag har lite köpstopp tills jag har liksom testat allting. Så det får bli sen. Jag lär ju testa och använda upp innan jag köper nytt. Eller? Nej, vi får se. Nästa, i alla fall. En liten... ja, det är ett serum i alla fall. Från Fancy Handy. Det är 60 ml flaska i glas. Och sjukt billigt på Lyko i alla fall. Men jag har inte testat. Och sen fick jag den här. Och det var... Glossy Box adventskalender. Monu Skin Beauty Balm. Den här har jag haft förut. Jag fick den i Look Fantastic. Men jag tyckte det var dåligt. Den kom utan kork så här. Det gjorde den inte när jag fick den i prenumerationsboxen. Så det tyckte jag var lite dåligt. Jag vet inte om det bara jag. Eller om alla har fått utan kork. Ingen aning. Ja, så jag vet ju. Men när jag tänker utan kork, då vill jag inte lägga den i... bland giveaway. Jag tycker inte det är rätt då. Så jag behåller den.
Sen har jag köpt en ansiktsmask från Essence. Det är också... Den här har jag provat en gång. Och det var ju under tiden, alltså min hud var som värst, så jag la på den och det brann i ansiktet. Det är inte säkert att det gör det om min hud blir bra nu då. Jag ska faktiskt spara den och prova lite längre fram om min hud återhämtar sig. Så kanske det inte är liksom... Därför jag vart ju till och med rörd av aloe vera gel och så, ja. Så jag ska prova den sen. Men det är också en sån här... heter det? Det är Inkelist serum i alla fall. Niacinamid från Glossbox. Sen är det en liten... heter det? Värmeskydd från Be Fresh. Sen har jag en liten... ansiktsmask igen från Mudmaski. Då är det en lirmask, Pink Clay. Och sen har jag även en rengöring från CeraVe. Det är också en sak jag provar, men min hud sa nej. Och sen sa det nej till allt. Så det är också en sak jag ska prova sen igen. Sen har jag en liten nattkräm från Cetaphil heter det så. Sen köpte jag en liten, den har jag inte med. Jag köpte en liten sån här presentförpackning liksom med de här Bam Bam Cream från Sol de Janeiro. I den här luktar gott, eller ja, luktar gott, ja, karamellsaken. Så jag har precis ställt in duschtvålen i badrummet. Och sen har jag ju bodymisten. Och den här lille. Fast den här var lite större än proven man fick ifrån Glossybox eller någonting förut. Sen har jag en liten till här från Essence. Då är det ett ansiktsvatten. Och den ska rengöra huden, minimize pores och sådär. Då är det med BHA och papaya. Så på bisen. Sen har jag en till. Vad heter det? Värmeskydd till håret. Från Björn Axéns. Glossybox adventskalender. Ska prova sen. Säger jag jämt. Sen har jag ju Berry M's. Vad heter det? Marshmallow body butter. Jag har använt skrubben. Och den, ja, luktar gott, men plastigt. Så vi får se hur den här är. Det är spännande. Sen har jag en torrschampo från Bangerhead. Deras egna märke. Jag tänkte, ja, jag beställde ju det här Sol de Janeiro kittet därifrån. Och så tänkte jag, kul att prova en Bangerheads egna torrschampo. Så det har jag. Sen fick jag en liten gratis produkt här från Bayer's Club. Då är det Mr. Smith hårspray. Jag har inte öppnat den än. Eftersom jag var sjuk och sådär. Då kanske man inte behöver hårspray första tag. Ja, så var det. Och sen har jag beställt 2 stycken shawimos från Ida Berg. Och ja, jag har haft någon mos förut och tyckte om dem. Luktar gott, så nu tog jag 2 andra. Sen fick jag den här i Glossbox. Det är en body lotion från Okefes, eller hur man säger det. Den. Det är också från Beauty by Naked, säger jag. Ni vet, ja, klärmärke. De hade ju hud och smink förut. Det kanske finns någonting kvar. Jag köpte ju deras vad heter det? Coconut body scrub och ett set med body lotion och tvål. Tvålen har jag i duschen och de luktar ju skitgott. Så det här är body lotion. Så den har jag på tur. Och ja, alltså jag behöver ju egentligen inte så mycket mer kropps
vård liksom, eller kroppskrämer i alla fall. Men jag fick lov när jag var in på normal och köpa de här. Jag har haft de här, just det här är en skrubb. Jag har haft den i aloe vera och jag älskar den. Alltså den är sjukt billig dessutom och sen ja, den var superhärlig i alla fall, så här krämig konsistens, man har varit skitlen, luktar gott. Ja, helt suverän. Så då köpte jag ju till deras lilla body cream eller också. Ja, det var allt faktiskt. Det var ju lite i alla fall. Så det är väl det jag typ har på lager och ska testa och sådär. Så det kommer väl i empties eller om jag ska. Men jag måste låta mitt ansikte återhämta sig och se att det blir bra på riktigt innan jag liksom testar så mycket olika. Och speciellt med, så kommer det väl någon slags video på vissa produkter och sådär. Och ni får jättegärna säga till om ni är intresserade av någon produkt och veta mer, eller vart jag köpt dem, eller ja, var som helst, vad ni vill veta eller se eller önskemål. Så är det bara att skriva ner den så svarar jag. Och så. Så ja, det var dagens video. Nästa video får jag väl hoppas att jag kanske kan testa något smink. Eller om jag... jag håller ju på med en giveaway här. Så det kanske blir nästa video. Men vi kör så här så länge. Så får jag tacka att ni tittar. Får nu ha en fortsatt bra dag. Så ses vi i min nästa video. Hejdå!